Hej hej och välkomna tillbaks till Toybox Turbos med mig och King Kobas aka River. Jag är som vanligt röd, Klövs är som vanligt blå. Och jag pennar dig som vanligt. Nej! Ja, du är så le du är alltså. Riktigt le du är. Oh yeah. Jag bjuder på den. Nej! Akta dig för den där rödbössen sen. Nej! Oh yeah! King Kubas number one. Ja. Oh. Hur lyckas? Så går det. Man försöker. Hej då. Ja men. Vänta oh yeah. Alltså. Hej då. Nej! Kom igen. Ja men jag missade. Ja! Nej. Det var riktigt nice. Bra Jasmin oh. Där. Riktigt nice. On top of the class. Illa. Hej då. Oh. Hej då. Oh, driftkungen. Jag flyttar på dig. Flytta bara. Hej då. Tjockis. Nej. Nej. Ja, men ta hey you istället. Hey ja, det står ju det där. Vem är hey you? Jaha. Okej. Hej då. Nej! Klebs, ta det här. Klebs. Amen! Nej! Amen! Åh, det är jämnt skägg mellan mig och Jasmin. Hej då. Okej. Hej då. Amen! Nej! Ah, fick med mig. Oj. Ta Jasmin nu. Ooh. Darcy. Inte ett flicknamn, ja. Så är det en snubbe. Vänne. Bromsa in. Nej. Hej då. Hej då. Vänd på dig. Oj, så snyggt. Oh. Oh. Vilken lotto. Va? Men nej, jag sprängde du fick den. Ändå bara plus en. Nej, jag sprängde den. Hej då. Oh. Gul. Jag är körd. Men. Ja, jag jobbar på det. Ta gul. Hej då. Så ful du är. Oh yeah. Gud kommer vinna nästa gång. Nej, det är icke bra. Alla mot gul. Gul åkte ut, så bra. Nej! Nej! Okej, två omgångar till får inte gul vinna. Bra! Nej! Så puttar jag tillbaka. Nej! Nej, nu var han gud. Jag ska bara hämta en grej, vänta. Okej! Ja, yeah. Det var ju kul ready att spela alltså. Ja, oh, det är rätt nice alltså. Jag tror jag har bara några få banor kvar att klara av i det. Men jag singel. Vad säger man? Bara någon. Jag har inte singel på er. Jag vet inte.
tror jag redan klart ut en gång. Nej. Jag alltså. Nej, det inte. Nej, det hade du inte. Varför inte du? Nej. För jag ser, man ser sina vänners score på alla banor. Sen hade du bara kört till en viss bana, så hade du inte kört med. Kom igen, grann! Hände! Nej! Lägg av! Mm. Alltså, du har ju alltid sån lotto i det här spelet, det är inte sant alltså. Du har vunnit 1000 och jag har en minus. Så är det med mina skills. Ja, men den här är ju så sen. Men så skjuter du på mig igen. Jag missar ju ändå nu. Ja, för jag är så grym. Nej! Nej! Ser du? Ja, men hellre det. Den är grön. Ja, men det är ju inte sant alltså. Ta gul nu. Gul håller på att vinna. Skoja. Jag håller på att vinna. Nej, du är otrolig alltså. Oh yeah. King Cubas is victorious. Så nej. Vackert att läsa det liksom. Jo. Värdelösen ska klara ut den ändå. Innan jag hunnit vakna imorgon så har du nog spelat klart det. Nej! Ah! Men du klöts. Nej, säg inte gå så. Du blir ju nervös. Ja, jag märker jag det. Varför du har blivit tusen gånger. Ja. Ja, men flytta. Hej då. Oj. Nej. Kan jag hjälpa dig här nu då? Bra klävs. Nej, han pömmer mig nu. Men vad gör du? Varför? Ja, men du träffar ju inte. Det där gör du med också. Mening alltså, det ser jag ju. Nej. Försöker få in. Så. Kolla vad snäll jag är. Ja, men jag måste gör göra det. Din del också. Ja, men... Nej, jag kör ju som en kratta. Kör ju som en biltjuv. Ja, men nu då? Det där var epic. Det där var epic skill. Ja. Det var okej. Dålig bil. Men vi trimmade alla andra bilar. Okej. Var ska man? Kan inte den här banan som jag har dött efter 2 sekunder. Nej, det där är orättvist. Nej! Nej! Tacka mig! Okay. Nej! Ta in det igen. Nej! Kom efter igen. -2. Bara inte grön vinner så lugnt. Men kan du sluta med dina amatörtrollerier? Inte. Ja men kolla vem som leder först innan du skjuter. Kolla. Jag hade inte ens träffat dig. Nej. Det finns inga bra förklaringar. Ja men. Ja. Bara med kläpps. Ser du? Vad håller du på med? Men jag försökte inte träffa honom. Nu! Jaha, han tog den. Vad är du åker sidledes? Kolla, jag undrar vad du håller på med alltså.
Ja, men jag försöker få jag märker det. Det händer ingenting. Ja, nu det var för att du inte kan igen. Sitta. Så är siktet gick fram och tillbaka. Bara, så dåligt alltså. Ja, byt ögon. Byt spel. Nu är det pool table. Det här är inte roligt alltså. Det här är nice. Nice. Vem är henne då? Klöts. Ja, vilken tunt du är. Det är så tunt. Hej då. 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 Vad hände? Jag får skjuta detta. Hej då. Ja, det är en korta pool table här. Oj, oj, oj. Nej. Vilken tunt. Stick. Kom här. Klöts. Ej! Nej! Ja, det är lite mycket mina på banan nu. Oh! Ja! Ja, du fick se det igen. Ja, då. Det är typ 300 miner på banan nu också. Försök. Ja, du är som tum. Ta den gula nu. Hej då! Nej! Du ser. Sen låt. Oh yeah. Men flytta på dig då. Det är bra. Fortsätt så. Oh, men åh, oh, det var ett hål där. Oh. One more to win. Försök inte putta ut mig nu. Jag visste det innan. Jag visste det innan. Vart är det då? Du är så le. Minus 2 fick jag för det. Men så ful. Nu gick du om mig också. Ska Klövs från Klövs få en vinst? Hej då. Någonsin igen. Amen. Alltså du är sån tunt. Du är sån riktigt tunt alltså. Jag måste säga det. Åh nej, nu vinner du nästan. Ska jag preja dig? Jag ska preja dig jävligt med alltså. Alla mot blå nu. Nej! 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 Men! Vann jag? Kom igen, oh, yeah. Kom igen nu. Min heder. Nej, du har plus en. Kom igen nu, Klövs. Ta den blåa. Men! Så le! Amen! Yeah! Nej! Oj, oj, oj! Så ägg! Really victorious. Åh, oh, epic win alltså. Nu går jag. Epic win. Jag går. Oh, så ägg. Nu börjar det hända grejer.